Hej! I sommar hade vi tänkt åka ut på en Felix recenserar-turné. Jag vet, jättebra tillfälle att annonsera det, men vi kommer till det. Och i år hade vi tänkt recensera era filmer. Vi får ofta in filmer som våra tittare själva har gjort som de vill att vi ska recensera. Och många av dem är rent guld. Som den här mörka remaken av Lille Bengt. Du vet vad man fucking brukar säga! Ett öga för ett öga, tand för tand. Hesikiel 25-17! Därför tänkte vi låta er skicka in era mästerverk och sen väljer vi ut de bästa och roligaste av dem och gör recensioner på dem som visas på bio. Vår plan är att göra turnén i augusti och ni kan se alla datum som vi är iväg här. Med tanke på coronaviruset så finns det dock en risk att vi kommer behöva skjuta fram visningarna, så därför kommer vi inte börja sälja biljetter förrän vi vet lite mer om hur läget ser ut. Men vill ni komma på visningarna så kan ni skriva upp datumen redan nu. Skulle det bli så att vi börjar sälja biljetter och ändå blir tvungna att skjuta fram visningarna, så kommer ens biljett självklart gälla på det nya datumet. Och kan man inte komma på det nya datumet, då får man pengarna tillbaka. Så har du gjort en film som du vill se oss recensera, skicka den till oss så kanske du får se den bli sågad sönder och samman på bio. Biljetter släpps snart på montefiantonbiljetter.se, så håll utkik!